Välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Ja, vi har hållit på med den här röda V70 ett tag här. Det är mycket som är fixat här. Men nu har vi kommit till en gräns här där vi måste kolla hur mycket den är värd att hålla på med den här bilen. Så att den går ju bra och sådär. Går bra på växlar, går bra i motor, låter fint. Men den har gått snart 45 000 mil här. Så att jag tänkte att ni skulle få haka med idag när vi gör ett kompressionsprov på den här V70 ifrån 04. Så att tycker ni det verkar intressant och ni har användning för det, så då kikar ni vidare. Nu kör vi! Ja, det första man börjar med då när man ska göra ett kompressionsprov, det är att man har ett nyladdat batteri här inne. Så att det finns lite kräm som vi kan använda på startmotorn. Steg nummer 2 då, det är att vi ska ta bort säkringen eller relät för huvudrelät för insprutningen. Det relät sitter under motorhuven. Så att vi ska gå lite närmare och kika vilket relä det är för något som ska kopplas bort därifrån. Så att vi rör oss över till motorrummet. Här i motorrummet här då, så har vi den här boxen här där vi har alla reläer och säkringar här som gäller. Och den vi ska koppla bort härifrån, det är huvudrelät för insprutarna. Så att vi inte ska få in massa bensin nu när vi ska köra bara på startmotorn här. Det är inte bra för katalysatorn heller ifall man får ner någon oförbränd bensin i det systemet där. Så det som gäller då, det är ju, då har vi den här. Jag skriver det här nere också i raden här. Men den säkringen vi ska koppla bort, eller säkring, det är reläet vi ska ta bort. Det heter FMA2. Den har du alldeles på översta stället, den här rackaren. Den som är närmast fönstret så att säga här. Den som kommer först utav alla reläer här. Den där ska vi koppla loss så länge medan vi gör det här kompressionsprovet. Nästa steg då, det är att vi ska skruva loss alla tändstiften här. Och det är ju då 5 stycken tändstift här som ska lossas på. Plus de tillhörande tändspolarna då. Och tändspolarna sitter ju med 5 stycken kontakter här som vi också ska ta loss här då. Så att det blir nästa steg. Vi börjar med att lossa på det här röret här då, som går ifrån turbon här. Och det sitter ju med 2 skruvar här. En här och så har vi en till där. Och så är det en slangklämma längst bak där. Så att de här börjar vi att lossa på de här. Så att vi kan komma åt den här kåpan här. Nummer 1. Nummer 2. Vi tar bort den här slangklämman som sitter här bak på det här röret här. Så, jag ska se om vi kan få loss det här röret här. Så. Och då har vi en till slangklämma alldeles här nere. Där så sitter det en slangklämma alldeles här nere vid det här röret här som vi lossar på med en 7 mm bult bara. Eller slangklämma, det är ju oftast 7 mm på dem. Så att vi har, och där kom röret här. Ja, sen ska vi lossa på den här kåpan här som sitter här på motorn här. Och då är det T30 som är
som är storleken på de här skruvarna här. Och sen då så tar vi den sista skruven på den här första kåpan i alla fall här då. Och sen har vi då 2 skruvar kvar här till kamremskåpan här som vi lossar på här också. Det är ju samma sak med den här. Sådär ja. Och då har vi bägge skruvarna ute nu här. Så. Och sen tar vi då bort kamremskåpan helt och hållet här. Och det är med 2 clips där ska jag visa. Här har vi 2 clips till kamremskåpan här. Första har vi ju här framme. Och sen är det bara att vi tar loss den på det där viset här. Och sen har vi då till den kåpan också här. Så, då kommer vi åt alla tändspolar här och alla tändstiften. Så att det är nästa steg och lossa på dem då. Oj vad det badar i olja här. Och det kan antingen vara oljelocket, att packningen har varit helt slut på den här. Vi fick lov att byta oljepackning på oljelocket här. Så att det har blivit översvämning här. Eller så är det stopp i den här vevhusventilationen här. Så att vilket fall som helst så har det ju läckt olja här överallt här. Men det får vi ta vid ett senare tillfälle. Nu kör vi så här att nu märker vi upp alla de här kontakterna till de här tändspolarna här. Och då har jag gjort en liten lapp där. Nummer 1 skriver vi på den. Och då har vi ju då kopplar vi ur den. Kontakt nummer 1. Det är till första cylindern där. Och sen fortsätter vi med hela raddan här. Ifall man nu inte litar på att man får ihop kontakterna på rätt ställe sen, så är det ju bra att märka upp de här med siffror. Så att vi fortsätter att märka upp de här med 2, 3, 4 och 5. Då tar vi cylinder nummer 2 här då. Och då har jag gjort en lapp här med 2. Det här är ju bara vanlig maskeringstejp det här. Där har vi kontakt nummer 3. Gör vi en liten lapp på där. Och sen kopplar vi ur den kontakten. Sådär. Och så har vi då cylinder 4 här. Och nu ser ni ju att den här fläckslangen här är ju väldigt hel här. Det brukar de inte vara på de här modellerna. Oftast har det ju vittrats under här utav värmen som har blivit här. Men det här gjorde jag i ordning på min S80 som jag fixade med nya fläckslangar här under. Jag kastar upp den videon här uppe i hörnet om ni är sugna på att se hur man fixar upp lite snyggare skydd här för alla kontakterna till tändspolarna här. Så, och då har vi då sista cylindern här då. Nummer 5. Så, sätter vi en liten lapp på den. Men ni som vet om att ni inte blandar ihop de här kontakterna, då är det bara att riva ur de här. Men jag gör det här bara för säkerhets skull här, så att man inte kopplar dem fel sen. Då ska vi ta ur tändspolarna här då. Och de sitter då med en 10 mm bult här, som ni kommer se alldeles snart här. Och här gör det ingenting att man blandar tändspolarna på de olika platserna. Men jag vill inte ha det så, utan jag vill gärna att det ska monteras sen. Tändspolen nummer 1 ska ju vara på 1:an och 2:an och 3:an och 4:an och 5:an. Samma sak med tändstiften. Att jag kör dem på cylinder 1, de som har seta på cylinder 1. Cylinder 2 på 2 och så vidare. Men så noga behöver man inte vara egentligen, utan här kan man ju blanda dem hur mycket som helst här. Så att säga. Men vill man vara ett extra steg noga och vill ha alla på plats precis som de var, så då gör man en sån här liten karta. Så där, och då sitter ju en 10:ans bult alldeles här som vi lossar på då.
Så ser den ut. Och då kan vi bara lossa på tändspolen ska det vara. Han sitter lite grann, han kan ha sugit sig fast här. Sådär ser den ut. Tar vi fram en sån här tändstiftsnyckel då. Och sen lossar vi på första tändstiftet här då. Så. Sådär va. Då har vi ju ett tändstift klart här. Sätter vi den på kartan där. Sådär ja. Sätter vi den på kartan där. Tändstift nummer 1. Fortsätter vi med 2an, 3an, 4an, 5an. Här lossar vi tändspolen. Oj, oj, oj. Här var det olja. Det där var inget vidare. Det var ju roligt med fullt med olja i det här tändstiftshålet här. Det här var ju ingen höjdare alls det här. Jag tror att det är som sagt oljelocket som har läckt här ner till de här tändspolarna här, så att försöka göra rent så mycket som möjligt i hålen här. Och helst ska man ju då blåsa ur med tryckluft om man nu har någonting innan man lossar på tändstiften här, så att det inte kommer in något skräp nere i tändstiftshålen där. Men vi fortsätter ju rent. Det är fullt med olja i den här cylindern där tändstiftet ska sitta. Nej, nu kan jag faktiskt inte få ut något mer olja utav som sitter där nere. Nu försöker vi lossa på den här tändstiftet här. Så se. Då får vi hoppas på att den förbränner bort den där oljan som kommer att sippra ner där nere. Det är ett par droppar som fortfarande är kvar där. Men det har varit översvämning här. Helt klart. Nej, får hämta en sån här magnetpinne. Så, oj. Oj, oj, oj. Jag droppar det för fullt. Då har vi tagit bort alla tändspolar här och gjort rent så gott det går nu ifrån all olja som har blivit här. Och det måste vara efter den här packningen på oljelocket som det har blivit. För det har runnit ner i både 3an, 4an och lite i 5an här. Så att nu har jag gjort rent här så gott det går här då. Som sagt. Och nu har vi då även satt upp alla de här tändstiften och tändspolarna här på rad här, så att vi kan montera det precis som det satt nu då. Då ska vi ta fram den här
kompressionsprova den här då. Och nu kommer det bli lite annorlunda, för egentligen ska ju motorn vara, ja, det ska ju vara arbetstemperatur på motorn nu, men nu har jag hållit på här och rengjort då, och så det har blivit, ja, den är ju inte varm längre. Men vi kör ett kompressionsprov i alla fall här då, så att vi får lite siffror på hur den här motorn mår här. Och den här kompressionsprovaren är ju från Biltema, inte sponsrad. Men jag ser att det finns adapter här om man nu behöver ha. Om man nu har problem att skruva ner den här. Och finns det inte möjligheter, då har man en sån här som man får trycka ner, pressa ner i cylinderhålet som sagt. Men den här gängan passar ju här då. Så att nu skruvar jag i den här kompressionsprovaren här i. Så, och sen lär man ju ha då en kompis där inne som ska dra runt på startmotorn. Medan vi ser här hur mycket den kommer upp i då. Och just den här bilen, den här motorn med turbo, det ska vara ett resultat mellan 11 och 13. Annars om man inte har turbo här, då har jag för mig att det skulle vara mellan 13 och 15 om du har en V70 som inte har turbo. Men vi ska ha mellan 11 och 13 bar på den här. Ja, jag ska ta hjälp av ena dottern här, och så får hon gå in i förarhytten där inne och vrida på startnyckeln. Så ska vi höra när motorn går runt 4 gånger här innan vi stannar. Så att jag ska försöka och få in henne där bakom ratten här, så får vi se. Så ska vi göra ett kompressionsprov på den här bilen. Så, då har jag fått in dottern som sitter bakom ratten där inne och ska vrida på startnyckeln. Hon har båda fötterna nu på pedalerna så långt ner det bara går. Ja, gaspedalen ska egentligen vara i botten då. Sen bromsen. Vi har ju ingenting som kan få bilen att rulla nu. Ja, vi kan vrida på startnyckeln här. 1, 2, 3, 4. Där stannar vi. Vad har vi för resultat här då, ska vi se. Ja, 11 ungefär där va. Tror jag vi hade va. 11 bar. Ja, det är precis på 11 där. Det blir ju bra. Då ska vi köra på cylinder nummer 2. Så nu ska vi skifta den här lite grann här. Och sen ska vi sätta den här i cylinder 2 här. Så nollar vi den. Ska vi se om vi kan se någonting. Så där va. Ja, du kan köra. 2, 3, 4. Stanna där. Och där fick vi prick 11 bar där på den. Som ni ser. Och då fortsätter vi till 3:an. Och helst ska man ju skriva upp de här siffrorna nu då. Men nu har vi fått 11 bar på både 1:an och 2:an här. Och då kan vi ju faktiskt köra vidare här, eftersom det är ju samma siffror i stort sett. Så, då ska vi se här. Då kör vi igång på 3:an här nu då. Jajamän. 2, 3, 4. Stanna där. Ja, det har varit 11,5. Så nu kan vi faktiskt ta och skriva upp det här. 11, 11, 11,5. Jag skriver 11 på 1:an här då. Och sen vart det 11 även på 2:an. 1:an var lite gränsfall. Det var väl 10,8 någonting sånt där tror jag. Men sen har vi 2:an, då vart det 11. Och den här vart det ju 11,5 på 3:an. Så att nu ska vi fortsätta då med cylinder nummer 4 här då, får vi se. 1, 2, 3, 4. Ja, det är bra. Och den hamnar precis på 11 där ja. Precis. Då skriver vi 11 på cylinder 4. Ja, det är och bra. Den hamnar precis på
11 där, ja. Precis. Så där, då ska vi köra sista cylindern. Nummer 5 då. Jajamän, kör igång. Räcker. Och det vart precis på 11 där också då. Så att då har vi ju, ja, det är bra kompression på den här motorn. Så att, ja. Ja, tack ska du ha, Vanessa. Där då. Ja, då har jag ju monterat på allting här då. Och då har vi fått ett resultat här. Trots att det inte varit riktigt enligt boken. Men 11, 11, 11,5, 11 och 11. Det är ju ett ganska bra resultat. Så att 45 000 mil på den här Volvon, så ska den nog hålla ett tag till. Så att hade det varit nu någon cylinder här som hade antingen varit nere på en 9-10 där någonstans, då hade man ju kunnat kanske tänkt sig att någonting var fel i motorn, där någon kolvring eller ja. Men nu ser det ut på det här viset, så det är så här det ska se ut när det är bra. Så att hoppas ni har någon användning av det här på eran Volvo, så ge gärna en tumme upp på videon och glöm inte prenumerera, så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej!